Snart är framtiden här. Hur ser den ut för dig? På Nils Holgersson gymnasiet har du möjlighet att uppfylla dina drömmar om att en dag spaka en stor grävmaskin eller varför inte en stor hjullastare med en arbetsvikt på närmare 20 ton. På vårt bygg- och anläggningsprogram får du inte bara läsa om hur yrket fungerar utan även arbeta praktiskt med många olika arbetsuppgifter. Jag tycker att det är bra att byggprogrammet erbjuder körlektioner som en del av kursen. Jag tycker det är bra att det är väldigt mycket variation och att man lär sig ganska mycket olika på olika sätt. Jag vill gärna arbeta som maskinist när jag går ut. Under praktiken så kan jag koppla väldigt mycket av skolan till arbetslivet. Det är väldigt spännande. Man får lära sig hur det faktiskt går till i det verkliga livet. Varför jag just valde bygg- och anläggningsprogrammet, det var för att jag är väldigt intresserad av maskiner och sen sexan så har jag alltid haft denna skolan i huvudet och har alltid velat gå här för att jag har hört att det är bra lärare och man får använda maskin väldigt mycket. Väljer du inriktningen anläggningsfordon erbjuder vi en förutbildning för grävmaskin, grävlastare, hjullastare och teleskoplastare. Du får också både teoretisk och praktisk utbildning kring vägbyggnad, ledningsbyggnad, ballastkunskap samt möjligheten att skaffa dig erfarenheter som är viktiga för dig som vill arbeta med anläggning. Hos oss får eleven möjlighet att övningsköra och arbeta med sin körkortsteori på lektionstid. Eleven får också arbetskläder, arbetsskor samt lånad dator från skolan. Det finns även möjlighet att bo på skolans nyrenoverade internat.